Tolvo hutton. Skrivi en klaste form så har vi A där. Vi har 28. Dividar med 32. Kan vi faktorisera den? Har vi 28. 7 multiplicerar med 4. 32. 8 multiplicerar med 4. Då har vi 4 dividerar med 4. 1 så har vi 7 åttondelar. Kan vi göra med B? 10 x upphöjt till 3. Dividerar med 15 x upphöjt till 2. 10 kan vi 5 multiplicera med 2. Och sen multiplicera med x upphöjt till 2. Multiplicera med x. Därför att det är 2, x upphöjt till 2 där i nämnaren. Sen 5 multiplicerar med 3 multiplicerar med x upphöjt till 2. Och den här blir 1 och den här blir 1. Så har vi våra 2x dividerar med 3. Ska vi titta på C. C är 3ab upphöjt till 3 dividerat med 18a upphöjt till 3b. Så har vi 3 multiplicerat med A multiplicerat med B multiplicerat med B upphöjt till 2. Därför att vi har bara B där. Och här är 6 multiplicerat med 3 multiplicerat med A upphöjt till 2. Och A multiplicerat med B. Så har vi A och A blir 1. 3 och 3 blir 1. B och B blir 1. Så har vi bara B upphöjt till 2 dividerat med 6a upphöjt till 2 i nämnaren. Och sen d. 12 och 17. 2x är därmed 2. Dividerar med 2x. Gemensam faktor är 2. Så sätter vi in utanför parentes. Vi har x är därmed 2. Dividerar med 2x. Så 2 dividerar med 2 blir 1. Så har vi x är därmed 2. Dividerar med x. Som sagt, jag har gjort fel här. Som vanligt. Det måste vara 1 där. Och det här måste vara 1. 2a. Här är 2. 2 gånger x är 2x. 2 gånger 1 är 2. Ja. Det blir 1.